poäng. Vi har en vinnare av Melodifestivalen 2022. Och hon heter Cornelia Jakobs. Cornelia! Stort grattis. Vi är rekordblommorna här. Kom hit, Cornelia. Jag vet hur mycket du har kämpat. Jag vet hur mycket du har jobbat med den här låten. Stort grattis. Stort grattis. Du har gjort så bra ifrån dig. Det här är så fucking vackert. Det är så jävla vackert. Du vill lämna över blommorna. Så får du följa med mig här. Kom. Kom här, älskling. Ibland är det svårt att hitta orden. Men jag tror att jag i alla fall har de rätta orden just nu. För vinnaren av Melodifestivalen 2022. Ja, är ni med mig, publiken? Vinnaren av Melodifestivalen 2022 och vår representant i Eurovision, Cornelia Jakobs! Tar du den och så ska vi gå fram och så ska du ta emot folkets jubel. Så gör vi. Kom. Så går du här, ställer dig här och så tar du sångfågeln högt över huvudet. Och så får vi höra publikens jubel. Cornelia Jakobs är alltså vår vinnare av Melodifestivalen 2022. Tvåa, bigger than the universe, trea, in i dimman, hörni. Vilken kväll. Cornelia Jakobs tar alltså hem kalaset med 146 poäng. Kom, nu går poäng. Vi. Nu går vi. Det är svårt att gå och göra det här i klacken, Cornelia. Men jag bär dig så länge jag orkar, okej? Okay? Jag bär dig så länge jag orkar. Du kommer att kännas bra imorgon, tänk på det. Nu känns det bra, nu känns det bra. Det känns så bra, men det har aldrig känts inte bra. Det bara är så över vem. Du vet vad det här betyder. Tusen tack. Det här ska jag sjunga den igen? Du ska sjunga den igen. Och sen måste du sjunga den i Turin. Och vi räknar med att du sjunger den i Turin. Minst två gånger, men helst tre. Tre gånger, helst. Va? Ja, men först är det en semifinal. Just det. Och sen ska det vara en final. Och sen vill vi att du vinner såklart. Ja. Och då blir det en tredje gång. Men alltså, vet jag kan sjunga den här en miljon gånger till. Så. Det är, då har vi valt ett låt. Jag kan sjunga den tusen gånger på. Nice! Jag älskar er! Tack för att ni har röstat på mig! Jag måste sluta skrika nu för att jag ska sjunga med dem. Du, vi ska upp på lilla scenen här någonstans, tror jag. De tar dig där du ska. Det glittrande känslokaoset Melodifestivalen 2022 är i mål, med kvällen är inte över, för direkt efter det här blir det eftersnack. Och jag vill först och främst säga, och Friends Arena, Farah, tusen tack för den här tiden. Du har varit helt fantastisk. Eller hur, Friends? Du är underbar. Jag kommer sakna dig så mycket. Jag kommer sakna dig. Tack för att du tog med en lapp till mig. Ja, så du kan läsa. jag vill såklart tacka alla där hemma som har röstat och tittat och engagerat sig. Alltså, det har varit otroligt. Tack så jättemycket. Och tack för alla pengar ni har ringt in med Radiohjälpens nummer. Det betyder jättemycket för mig och Oskar. Det var rekord på antal, eller på antal pengar och röstning, insamlade pengar i Melodifestivalen någonsin. Och det är vi så himla glada för. Musik, det är jättemycket glädje, men det kan faktiskt också hjälpa lite grann. Vi väntar på att Cornelia Jakobs ska få sjunga sin vinnarlåt en gång till. Och sen ska vi skicka henne till Turin där hon ska representera Sverige i Eurovision Song Contest 2022. Ja. Vi har haft 6 veckor efter oss. Jag vet. Det har varit helt otroligt. Ja, men du har också fått lära Cornelia lite glosor. Det tycker jag är bra. Ja, det är bra. Ja, men jag tänker att så här, våren i Italien kan inte vara helt fel. Gör en bild för oss, hur ser det ut? Det ser ut som så här. Jo, Cornelia Jakobs kommer vara där. För det är en ära att få presentera vinnaren av Melodifestivalen 2022. Cornelia Jakobs!